För det första så vill vi investera i bolag som vi förstår oss på. Så det är relativt enkla bolag. Vi vill inte bli bortdribblade i någonting utan vi vill kunna förstå vad man gör. Sen så ska de vara marknadsledare. Oftast blir det ju USA men ibland är man också det även, även globalt sett. Och vi vill ha en underliggande tillväxt på marknaden som de befinner sig i så att vi faktiskt kan se att bolaget kan växa framöver och inte bara ta marknadsandelar. Sen har vi ett gäng KPIer som är väldigt viktiga för oss. Och det handlar om att vi investerar i välskötta bolag. Och det säger alla att man gör. <laughs> så för oss så betyder det att bolagen är lönsamma. Det säger också alla. Men, men för oss så betyder det lönsamma på nedersta raden. Så det är alltså vinst efter skatt. Så inte på ebitda-nivå eller rörelseresultat utan nedersta raden. Och det är jätteviktigt. Sen har vi starka kassaflöden. Otroligt viktigt. Och också låg skuldsättning. Och sen går vi tillbaka då till, till en stark ledning och ägare. Och det har att att göra med att Vi vill att bolagen ska finnas där och, och gå bra över lång sikt. Så att vi investerar precis som vi själva gör. Liksom, i bolaget och Det tycker vi många gånger att vi ser i grundarledda eller grundarägda bolag. Så alla bolag behöver inte vara det men i dagsläget är ungefär hälften av innehaven i vår fond grundarägda eller ledda.